Det är tidig morgon i södra Tjeckien. Här ligger den lilla sagostaden Cesky Krumlov, eller Krumau an der Moldau som den heter på tyska. Varje år kommer nästan 2 miljoner turister hit för att njuta av en av Europas vackraste världsarvsstäder. En liten stad som formats av tiden ända sedan 1200-talets början. Turisterna har precis vaknat och det är dags att ge sig ut på upptäcksfärd. I den gamla stadskärnan finns över 300 skyddade byggnader. Det mesta går tillbaka till 1300-talet fram till 1600-talet. Vackra hus från olika epoker har samlats i en charmig blandning och under de senaste 20 åren har också det mesta putsats upp. Det var medeltiden som var Cesky Krumlovs guldålder. Då regerade den tjeckiska adelsfamiljen Rosenberka och staden kunde tävla i storhet med de allra största och viktigaste hoven i Europa. Det var också då som det stora slottet byggdes på en hög klippa över floden Molde. Slottet i Cesky Krumlov är det näst största i Tjeckien efter den stora borgen i Prag. Och det är brant uppför, men när man väl kommer upp så får man alltid ett trevligt mottagande. Det är alltid många turister som kommer hit för att besöka slottet. Och under århundraden har det ständigt förändrats och byggts till. Men det var när den mäktiga familjen Schwarzenberg tog över i början på 1700-talet som slottet fick sitt nuvarande utseende. För säkerhets skull har man också alltid haft sin egen slottsbjörn som vaktat och försvarat slottet. Men nu för tiden verkar det inte vara så mycket annat att göra än att äta och må bra. Men Cesky Krumlov är inte bara kultur och historia. Det är också ett paradis för flodfarare. Och egentligen finns det väl inget bättre sätt att tillbringa en varm sommardag. Men medan flodfararna fortsätter sina äventyr så vandrar jag vidare genom den lilla staden. Och nog finns här charm så det räcker och blir över. Bland smala kullerstensgränder ligger mysiga värdshus, krogar, kaféer och ett och annat museum. Så när du har vägarna förbi Tjeckien får du inte glömma att titta förbi Cesky Krumlov. En vänlig och sådär nästan lite familjär tjeckisk pärla. Och en riktigt underbar plats att koppla av på ett par dagar.